Hopar sig uppgifterna. Finns det något du kan delegera? Allt. Utom det yttersta ansvar som vilar på dina axlar. Men det kräver tid och energi. Vinsterna är dock så mycket mer än bara tidsbesparing. Enligt självbestämmande teorin så vilar vår motivation på tre stycken grundstenar. Autonomi, att vi har kontroll över vår egen situation. Färdighet, ja, att vi kan helt enkelt. Och tillhörighet, att vi känner en tillhörighet till det sammanhang vi verkar i. Att det är viktigt för oss. Genom att delegera kan vi ta tillvara på alla dessa motivationsfaktorer. Genom att tillföra beslutsrätt och resurser så kan vi känna autonomi, självständighet, att vi har kontroll över vår situation. Genom att ge någon nya utmaningar och uppgifter så kan vi utveckla vår färdighet. Och genom positiv feedback och möjligheten till att få komma med inspel så skapar vi tillhörighet. Att vi känner att vi har investerat en liten bit av oss själva i det vi gör. Så vad finns det då för anledningar att inte delegera? Jo, här kommer ett moment 22. Att delegera gör att vi sparar tid, men vi behöver först investera både tid och energi för att ge människor rätt förutsättningar och lyckas. Här är tre saker att förhålla sig till när du delegerar. 1. Vem väljer du? Och det här handlar inte bara om vilket jobb ni behöver få utfört eller hur det ska underlätta för dig, utan det handlar också om vad den här personen då, som ska göra den här förhoppningsvis stimulerande uppgiften ska få ut av jobbet. 2. Var passar uppgiften in i det större sammanhanget? Det finns ingen som vill känna sig som en delegeringens slasktratt. Utan vi behöver veta vilka det är som ska dra nytta av det jobb vi gör och hur det här påverkar organisationen i stort. 3. Hur brådis är det? Ja, om det är kritiskt att det här jobbet blir gjort och det måste göras nu, då kanske det inte är läge att delegera. Eisenhower hade en väldigt bra prioriteringsmodell som vi ska kika på. Och det är en av världens mest kända fyrfältare. Och sen finns det många som har döpt om den och satt sitt eget varumärke på. Du kanske känner igen den. Eisenhowers prioriteringsmodell. Viktigt och brådis. Ja, ligger hemsidan nere, då är det läge att kötta. Viktigt och mindre bråttom. Ja, det är helt enkelt inte lika tidskritiska uppgifter. Det kan handla om att sätta av tid i kalendern för att vi ska följa upp delegerade uppgifter. Eller ge feedback. Mindre viktigt, men bråttom. Här kanske det handlar om att vi behöver svara på ett mejl. Men inte just nu när du håller på att skriva ett blogginlägg. Mindre viktigt och mindre bråttom. Här pratar vi egentligen om slöseri. Det kanske inte är så värdeskapande att sitta och irritera sig på konkurrentens Facebook-statusar. Ska du delegera något som är både brådskande och viktigt så bör du ge det till någon som har varit med förr. Det kanske inte är läge för learning by doing. Om du brinner i din mikrovågsugn så kanske du inte ställer frågan till ditt barn hur de skulle kunna tänka sig att lösa den här situationen. Utan du tar fram pulversläckaren.